Vi är på kanal Change, Dare to Change, Dare to Fail. Och idag ska vi prata om ett ämne som jag inte vill prata om. Det är den här tjockisen. Ah. Eftersom jag själv blev nerringd av en sjuksköterska som undrade om jag kunde gå till apoteket inom 10 minuter. Därför att mitt kolesterolvärde var så högt och jag var överviktig. Så illa? Ja, och sen så Mattias Sunderborn tog mig på någon jävla joggingutflykt. Mm. Och jag tycker ju inte att det är så kul att titta på de här programmen som heter Biggest Loser egentligen. Men sen när man börjar tänka rent världsligt på vad som händer med våran mat och vad som händer med våra kroppar. Alltså det är ju så mycket skit. Och då kanske det är värt att faktiskt prata. Vi kan ju inte bara hålla på med vårt inre. Vi äter 3 gånger om dagen. Och det här ska inte bli ett hälsoprogram, men bara en inflik i alla Dare to Change. Dare to change your fucking meals. Men det här är en svår förändring för att de här andra förändringarna som vi har pratat om. Där handlar det om att på ett sätt utsätta sig för sina rädslor. Gå igenom det man tycker är väldigt obehagligt. Göra saker som man kanske inte har vågat pröva nytt. Och det som står i vägen är ju, som jag sa, ofta rädslor. I det här fallet så har vi också att göra med väldigt starka biologiska processer. Det har ju med överlevnad att göra. Vi är ju programmerade för att äta socker för att lagra upp. För att behöva när vi inte har tillgång till mat. Alltså vi är ju grottmänniskor fortfarande på ett sätt. Ja, kroppen tror det fortfarande. Ja, ja. Att vi kan, ja. Det kan hända. Och det är inte meningen att vi ska exponeras för de här hyllorna med så mycket 24/7 mat. Alltså när som helst kan vi ju nästan handla det vi behöver. Mm. Vi är inte rustade för det. Nej. Och hjärnan har inte förändrats heller på den punkten. Att vi rent biologiskt kan förstå att vi ska avhålla oss från det. Utan vi passar på. Mm. Så den här change är ju på ett sätt... Kan jag... Den svåraste. Ja, i någon mening är det. För att vi går emot det rent biologiska. Ja, jag fick den här boken. Ärlig mat. Okej. Okay. Fri från socker, gluten och mjölk. Ulrika Hoffer har skrivit den här boken. Jag är inte så bra på att läsa recept, men jag öppnar den och sen så blir jag inspirerad och sen så lagar jag någonting åt det hållet. Mm. Man behöver inte vara kemist för att förstå att socker kan jäsa, öl, vin, allting är ju sockerjäsning. Så mycket, så att man kände ju ganska ofta att man någonting håller på att jäsa i mig. Om vi nu är till en viss grad rätt så förgiftade i världen redan, så vill man ju heller inte kanske, om man går omkring och tänker på någon dröm eller ska börja sjunga eller så, vill man ju heller inte vänta med grejerna för länge. Nej. För då kanske du inte hinner. Nej, så gör förändringen nu. Hur gammal är du? 64. Ja, du är jättesöt för 64. Tack. Det är för att du inte äter socker. Och det där med sockret, det blev någon slags synkronicitet för mig även det. För samtidigt som doktorn på Karolinska krävde att jag åt på ett annat sätt, så stod det också en klänning i stort sett åt och väntade på mig att jag skulle hoppa i den. Och det var ju för att jag skulle spela transpersonen Angelina John i novellfilmen 2060, regisserad av Henrik Hellström. Jag kom i den och jag vinglade omkring där i några slags klackar. Vill ni se den så har den premiär på Göteborgs filmfestival den 29 januari i år. Så ja, tacksam för det. Dare to change and dare to say no to sugar.